está. We are order. Så 8. Så tar jag 5x. Är lika med 20. Så tar jag med 3x. Okej. Här. Många elever som blir förvirrade på den här. Vilken är vilken som är minst. Så om man tittar på negativ 5 och negativ 3. De som är x då. Så negativ 5x och negativ 3x. Så trodde man att den som är minst är negativ 3x. I så fall, det är fel. Det minst är negativ 5x. Så det är den som vi ska flytta. Så där har vi 5x båda led. 5x. Och sen, jag vill inte ha 20 där. Så sätter jag båda led med 20. Så den här blir 0. Den här blir 0. Så har jag negativ 12 är lika med 2x. Så dividerar vi med 2, båda led. Så har vi x är lika med negativ 6. Om ni har råkat göra att det är den trean som ni har flyttat. Så det skulle se ut så här. Jag tar grön så att ni ser. Så har vi 8, så tar jag med 5x. Är lika med 20, så tar jag med 3x. Nu ska vi flytta istället 3x. Så där har vi båda led med 3x. Och sen flyttar vi 8, så sätter vi båda led med 8. Nu har vi negativ 5x, och där med 3x, så har vi negativ 2x där. Är lika med, vad blir det där? 12. Okej. Om ni är varma om kläderna, det är inget fel att göra den här. Men om ni kan inte hantera negativ lika bra, så undvik negativa genom att flytta den som är minst. Samma sak som jag har gjort här. Så ser vi att vi har negativ 2 där nu. Vad vi kan göra är att vi dividerar med negativ 2. Så har vi x är lika med negativ 6. Så det är exakt samma. Okej? Okay? Samma svar. B. Då har vi 1 subtraherar med 2x är lika med 16 subtraherar med 5x. 5x är det minsta, så det är den som jag ska göra till 0. Och sen 1 där vill jag inte ha, så subtraherar jag båda led med 1. Så har jag 3x är lika med 15. Dividerar vi båda led med 3. Så har jag x är lika med 5. Okay, titta en gång till vad som har hänt om ni har flyttat istället negativ 2. Så har vi 1 subtraherar med 2x är lika med 16 subtraherar med 5x. Så har vi där vi båda led med 2x är den som ni ska göra till 0. Där vad man tror det är den som är minst, men det är inte det. Så har vi, och sen subtraherar vi båda led med 16. Så får vi negativ 15 här. Och sen får vi negativ 3x. Så har vi negativa till båda led då. Och då måste ni dividera det med negativ 3. Så x är lika med 5 också. Problemet bara här. Glömmer ni en av negativen negativ tecken. Så har vi. Så kommer ni få negativ 5 svar där som är fel.